Hej, jag heter Jessica Thorn och arbetar som bibliotekarie på Högskolan Väst. I den här filmen så ska vi prata lite om att referera med APA 7. APA 7 är ett av flera sätt att referera. Och kanske är det så att din lärare har bett dig att använda just det här referenshanteringssystemet. Referenshantering överlag handlar om att vi ska ge beröm åt författaren, den som har skrivit texten före dig. Det handlar också då om att undvika plagiat så att man inte snor något av någon annan. Det handlar också om att ge din läsare möjlighet att söka fram dina källor med så mycket tillgänglig information som möjligt. Man ska kunna ha möjlighet att kontrollera, visa att så här tänkte den personen som jag refererar till. Det handlar också väldigt mycket om att vara tydlig och konsekvent när man gör sin referenshantering. Och när vi refererar så ska vi göra det både i texten och i en referenslista. Men vi börjar lite kort om din text. Det finns två olika sätt att göra när ni ska referera i texten. Det ena är att man börjar med författaren och skriver året när materialet gavs ut i parentes. Och så fyller man på med texten. Det andra är att du först skriver det du vill referera och avslutar med författaren och år i parentes. Här kan man tänka då att man skriver till exempel Andersson, parentes 2020, fann i sin studie att, eller i studien framkom att och så vidare. Och så slutar man med Andersson 2020. Författare då, det kan även vara en organisation, en myndighet eller ett företag. Och när vi pratar om lagar och regeringsdokument, då blir författaren, det så kallade ingångsordet här, SFS år, kolon, nummer, respektive SOU, DS, propp, år och nummer. Vi kommer till dem lite längre fram. Över till referenslistan. Allt som refereras till i din text ska du referera till i referenslistan. I bokstavsordning från A till Ö. Det finns ett undantag, eller två undantag. Det är personlig kommunikation och hela webbsidor. Det noterar man bara att man har använt sig av i den löpande texten i parentes. Vi ska nu gå igenom några mallar för olika sorters källor. Lite kort. Först bok. Vi har en mall. Författarens efternamn följt av förnamnsinitial på författaren. Är det två författare eller fler så fyller man på med de författarnas efternamn och de författarnas förnamnsinitial. Därefter, i parentes, har vi året. Sedan, titel i kursiv stil. Finns det en undertitel på boken så ska den också med, också i kursiv. Därefter lägger man till eventuellt upplaga och eventuellt gäller för om det är upplaga 2, 3, 4 eller mer. Är det upplaga 1 så behöver man inte informera om det. Och man avslutar mallen med förlag. Ett exempel. Backman J. skrev 2016 boken Rapporter och uppsatser. Det är tredje upplagan av den här boken och den är utgiven på studentlitteratur. Därefter har vi kapitel i antologi. Ibland kan vi säga kapitel i bok med redaktör. Redaktörerna är ansvariga för helheten medan det är unika författare eller författarpar som har skrivit enskilda kapitel i den här antologin. Mallen då. Kapitelförfattarens efternamn. Kapitelförfattarens förnamnsinitial. Är det fler författare så ska alla med. År i parentes. Därefter får vi ta fram kapitlets titel och skriva det. Sen kommer att man skriver i redaktörens förnamnsinitial och redaktörens efternamn. Är det fler redaktörer så ska alla de med på den här raden. När alla redaktörernas namn är med så skriver man inom parentes red. Det står för att de är redaktörer. Sen kommer bokens titel och eventuellt undertitel i kursiv stil. I parentes informerar vi om eventuell upplaga
Det var ju då om det är upplaga 2, 3, 4 etc. Och i den här parentesen ska vi också ha med information om vilka sidor kapitlet finns på. Och vi avslutar referensen med förlag. Ett exempel. Östlund L. skrev 2017 ett kapitel i en bok. Hennes kapitel heter Informationssökning. Antologin här är skriven av F. Friberg. Så vi skriver I. F. Friberg. Red i parentes. Antologin heter Dags för uppsats. Vägledning för litteraturbaserade examensarbeten. Den här versionen av Dags för uppsats är tredje upplagan. Därför har vi med information här. Kapitlet är på sidorna 59-82. Har jag boken i min hand så vet jag direkt att jag ska bläddra fram till sidan 59 och börja läsa där. Och förlaget Studentlitteratur. Därefter en mall för vetenskaplig artikel. Här är det då författarna till artikeln som ska presenteras med efternamn och författarens förnamnsinitial. Även här då är det fler författare så ska alla med. Därefter år i parentes när artikeln är publicerad. Därefter artikeltitel. Sedan ska vi leta fram i vilken tidskrift den här artikeln var publicerad. Tidskriftstitel i kursiv stil där. Efter detta ska vi också ha i kursiv stil volymnumret. Den här informationen står ofta på artikeln. Sedan i parentes vilket nummer av tidningen, tidskriften, artikeln finns i. Vilka sidor artikeln är publicerad på. Och därefter avslutar vi med ett DOI-nummer. DOI är, kan man säga, ungefär som ett unikt nummer, ett sorts personnummer för respektive artikel. Ett exempel då. Alsen P och Brink E skrev 2013 en artikel som heter Fatigue after myocardial infarction, a 2-year follow-up study. Den här artikeln är publicerad i tidskriften Journal of Clinical Nursing, volym 22, nummer 11-12, ett dubbelnummer. Och artikeln är på sidorna 1647-1652. Och den här artikeln har fått ett DOI-nummer som ni ser slutar på 12114. Och här länkar vi rätt in till förhoppningsvis fulltext. En mall för webbsidor. Här får vi kika på när vi är på de unika sidorna. Finns det en namngiven person, författare, till informationen på webben? I så fall tar vi efternamn följt av förnamnsinitial. Saknas det en namngiven person så får vi kika på om det är en organisation eller en myndighet eller en förening kanske som är ansvarig för informationen på sidan. Då ska den vara först här. Därefter får vi kika på år. När är sidan uppdaterad, publicerad? Då tar vi med detta. Sen ska vi se vilken titel har sidan. Den kursiverar vi. Och så klickar vi med, klistrar in länken till den sidan vi har läst på. Sedan har vi lagar. Det är också något vi behöver referera till. Mallen ser ut så här. SFS, år, kolon, nummer. Sedan i kursiv stil, titeln på lagen och länken in till webbsidan där länken eller där lagen finns. Ett exempel här då, SFS 2017:30. Det visar sig att det är hälso- och sjukvårdslagen som har det numret. Hälso- och sjukvårdslag kursiverar vi. Och sen klistrar vi in en länk, i det här fallet till riksdagen.se och så vidare. På riksdagen finns alla lagar i sin helhet att hämta och läsa. Om det är så att du använder en lag i ett fysiskt dokument, till exempel att du är i lagboken, ska departementet som är ansvarig för lagen visas istället för länken in till riksdagens sida.
Jag har gått igenom några få källor. Som ni ser här så finns det väldigt många fler källor. Och i våran APA-guide som jag kommer länka till framöver. Finns mallar för även de här källorna. Det är viktigt att ha koll på vad är det jag ska referera till. Så att man använder rätt mall. Sedan, som om det inte skulle räckt med alla de här mallarna och funderingarna man kanske har, så finns det lite finlir. Vi har också ingångar för detta i APA-guiden. Det är många saker man kan fråga sig när man håller på med referenserna. Vilka delar består en referens av? Är det skrivet på ett annat språk? Antal författare, det finns lite olika regler för det. Om jag vill citera eller göra blockcitat, hur ska jag referera då? Lite mer om DOI som vi nämnde förut med vetenskapliga artiklar. Om man har fler efternamn, hur gör jag då? Om jag vill använda förkortningar, hur gör jag med olika personers förnamn? Om jag vill hänvisa till fler än en källa i samma mening, hur beter jag mig då? IBID, används det i APA? Nej, det gör det inte, men det kan man läsa om. Hur använder man sig av länkar? Om det är olika publikationsår för olika, eller samma publikationsår för olika källor. Hur beter jag mig? Om jag vill referera till en anonym källa. Lite mer information om hur jag bygger referenslistan. Samt om sekundärkälla som också kan kallas andrahandskälla. Men också om texthänvisning, aktiv och passiv form. Det här finns att hitta information om i vår APA 7-guide. Här har ni en länk rätt in till guiden, men man kan också gå till bibliotek.hv.se, skriva, guider, referenshantering och slutligen referera med APA 7. Vi vill också tipsa om APA-blogg på engelska dock, men där kan man söka det man letar efter och de har väldigt bra pedagogiska svar på sina frågor. Är ni nyfikna på boken? APA 7-boken så finns den också fysiskt i biblioteket att låna. Jag skulle vilja säga lycka till. Referenshantering tar ofta mycket tid, så fixa med det i takt med att du skriver din text. Det är smartast att inte vänta till slutet. Det tar mycket tid som sagt. Lycka till!